Vad gör du, Kelvin? Lägg av! Vill du ha snö i ansiktet? Ja. Ja, kan ni lägga ansiktet i snö? Ja, nej, ja, nej, ja, nej, ja. Vad är det nog stiftgrönan? Ja, det kanske det är. Ska vi åka lite pulka då? Nu har de nog testat klart. Det lär inte komma så många fler tror jag. Jag tror inte heller. Det är bara två idioter. Slut med själva.